Är den här rätt fokus nu? Så. Mm. Välkomna! Nu ska vi titta på gamla skolfoton. Och vi ska fokusera på mig i denna video. Ja. Det är två videos redan på Arga Skånska Mäns kanal. Där de går igenom... Ja, de som sitter här alltså. Vi går igenom Tim och Danny. Men nu är det dags för mig. Och bli grillad. Ja. Ja. Alltså vi har ju gått samma... Det är alltså... Ja, Danny och jag... Rektorsområdet. Men jag har inte tittat på det. Har inte gjort det. Nej, jag har inte vad jag kan minnas liksom. Jag minns att jag någon gång hemma... Mina skolkataloger ligger nu hos mina föräldrar. Jag har gått in och tittat på Danny faktiskt. Ja. Så vi använder samma kataloger här som jag använder när vi kollar på Danny. Ja. Ja. Då ska vi ta oss till Bulltofta skolan. Det var där jag började min karriär. Ja. Var det 1-3 där eller 1-6? 1-6. Svartvitt. Din klass här, jag hittade dig direkt. Ja. Ja. Jävla söt alltså. Vänta. Ja, du är det lite ändå. Danny är inte bra på det här med barn. Du är inte bra på det här med ansiktsdrag och sånt. Bara att bli helt förvirrad när du ser ett barn. Ja, verkligen. Är det barn ju? Är det där? Där har vi han ju. Jag missar dig där. Stående uppe till höger. Born to be wild. Yeah. Jag tror det kan Hobbe ha på t-shirten. Står du inte boy to be wild? Boy to be wild. Alltid stolt över det. Ja, men han var ju gullig. Frågan om jag hade en sån här tofs när jag var liten. Alltså en tofs, inte tofs, bara en svans. Kallad. Ja, smal, just liten det. Rådsvans. Ja. Frågan om jag hade den här. Eller? Men jag kom precis på en sak här. Mm-hmm. För att nu vet jag vad jag ska leta efter. För du har också lite öron som kan särskiljas. Ja, lite öronsnibbar som sticker ut. Ja, så. Mm. Ja. Så är det liksom. Äckligt, ja. Näsan, knölen på näsan som jag har nu. Vi får se om den när den kommer fram. Ja. Stackars Per, det blir ingen bra bit på honom. Nej. Han blickar till dig. Här i mitten där, ja. Och han som la potatis i cornflakes på konfirmationsresan. Nej! Just det, ja. Jävla Per. 2K. Jäkla namn. Ja, det är inte 4K. Hittar du dig? Ja, vi har. Vi ska hitta mig själv bara. Fan, man känner igen dig. Sitter ner till höger. Sitter och knyter händerna. Gud vad du din lärare är så här. Ta det nu lugnt Kristoffer, de har snart tagit bilden. Ja. Sätt ihop händerna så du inte gör något dumt. På vältas av stolen där och sanna där. Åh jävlar vilken färgad lugg han hade. Ja, han körde next level. Ja, det är, ja. Inviterad Ronaldo VM 2002. Ja. Före sin tid alltså. Det här är ju innan VM. Vad är det? 98, 99, ja. Ja, det är lite den stilen jag skulle kunna köra idag. Så. Jag skulle nästan kunna tro att bilden är tagen mitt i vintern. Ja. Ja. Är det millennieskiftet? Ja. Millennieskiftet. Åh, millennium 2! Ingen aning på... Nej, jag vet inte hur de har gjort det. Störst går först tydligen, Kirsteberg. Passa på, ge videon en like. Så har ni redan gjort det liksom. Lika bra. Samma gäller det här, vi vet att vi ska kommentera vilken årgång av Habasut ni tycker är bäst. Lämna en kommentar. Ja, det är nu någon av de första, sen det bara går ut för kan jag säga. Och sen, K. 3K. Och där har vi den tröjan. Ja, där kom den igen. Ja, den där silkeströjan. Där har vi honom. Ja, där är han. Star Wars! Ja, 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 visst, det var så där ungefär samma tid som han som hade Darth Maul i... Och kepsen fick jag inte på mig, den har jag knät. Ja, det var det jävligaste. Vad taskigt. Ja. Detta var 99-2000, ja shit ja. Jag gillar det. Snagga. Mm. Ja. Fan, du ser förvånansvärt gammal ut. För att gå i trean. Ser ut som att gå i femman kanske. Ja, ja. Ja, men liksom en vanlig basic frilla där. Ja. Star Wars tröja, de typiska Habasut-sandalerna är på. Det kör vi fortfarande. Inga strumpor, det är tabu. Åh, kolla det där halsbandet. Ja. Det känner man igen. Klassiskt här. Flera. Plasthalsbandet som satt så här mitt på halsen. Det till och med. Ja, det blev ju populärt sen 13-14 år senare. Ja, precis. Ja, men grejen är mitten alltså, på 2010-talet. Om vi tittar på någon som går i nian här. Alltså, säg kirsebärskor, de är ändå lite hipster där. Alltså, så här ser ju folk ut idag. Ja. Vi är det är Möllan. Här är valfri klass på... Men det är de här som bor på Möllan nu. ja, men precis så här ser de ut när de går runt och är lite coola, går på trädgården och sånt. Ja. Har de på sig sina sådana gamla... Ja, men kolla de här Adidas-byxorna och sånt. Ja, ja, visst. Så här ser folk ut idag. 2000-2001. Ja. Vilken skola går du fortfarande samma? Tofta. Ja, det måste ha Bulltofta fortfarande. Går du i 4K här då?
4K, ja. Ja, det var innanför din tid också, 4K. Ja, där hittade jag honom direkt. Fick han ha mössan på sig. Så glad! Precis varit ute och mätat. Har varit på Sjöbo marknad eller liknande. Oh, du har en vargtröja! Yeah. Jävla king! Såklart. Och en fiskehatt. Ja. Där har du också ordentliga promenadskor. Ja, riktiga skor. Ja. Sitter du där nere igen, ja? Du har blivit förpassad ner där. Sitta nere i hörna med dig. Det var för jag var lång kanske. Vet du var vi ska titta någonstans? Ja. Jag är inte så jävla lång redan, det var du säger. Ja, söt unge alltså. Ja. Jag hade så, rätt många fiskehattar faktiskt. Det var keps eller fiskehattar. Det ser supersnäll ut. Ja, jag blev ju liksom årets kompis blev utsett till det. Årets kompis. Kamratstödjare. Ja. Så man var snäll. Han ser inte bara snäll ut, han var det också. Är det 5K nu? 5K nu, ja. Och nu är det färg också. Mm. Malmö var före Sjöbo med färg. Större budget för att göra skokatalog kanske. Mm. Mm. Ja. Oj, oj, oj. Och jävla ser jag honom direkt också. Där är han. Ja. Jävlar vilken scout. Har aldrig varit scout. Aldrig, ingen fokus någonstans. Nej. Riktigt dålig bild. Nu stackars Per, han blinkar. Per är inte med någon jävla gång. Inte, nej, det var det jävligaste. Oj, jävlar vilken tröja. Gul och grön. Ja. Som satan. Magnus. Och militärshorts som också. Ja. Ja, du hade flugan där, ja. Ja, fick väl lite. Det var nog ingen riktig fluga utan nej. Och det var en kortarmad skjorta, men den är ganska... Tre kvarts skjorta. Jävlar vilka fickor är här nere. Ja, den är lite stor. Nästoppade den ner till knäret. Den skulle du växa i kapp till sjuan. Ja, sen har den nästa år igen. Ja, samma frilla där. Ja. Du är inte den som har vax i håret här heller. 22-23. 6K. Han kör fan med samma t-shirt igen. Japp. Yep. Vem då? Gul och grön, den långa. Ja, det var det jävligaste. Det är samma som förra året, ja. Och vilket bra ljus. Ja, eller hur? Jamma! Där är han ju. Ja. Sandalerna är på igen. Ja, ja. Och varmt ja. Ute. Shorts, jag har samma färg på ett par shorts idag också. Så det samma kan klocka också. Ja. Kan köra precis samma stil om jag vill. Dåligt ljus. Moulin Rouge och... Athena. Athena, ja. Vad fan är detta för något? Det är en jävla stolpe. Det är så han skulle ha någonting och så att han visste att det blev rakt. Ja. Så kan det vara. Nej, du var ganska liten. Här var du inte så jävla. Nej, jag har stuckit iväg riktigt där nu tror jag. Nu är det ju väl 205. Ja. Nu har jag börjat på Kirsebergsskolan. Sjuan. Ja, högstadiet nu alltså. Det är lite outsider där. Det första året på Kirsebergsskolan. Stor skola. Ja, det var inte lätt att komma dit. Wu-Tang! Får du se. Kolla vad glad! Ew! Jag började bli lång också. Där du fixat till frillan också. Ja visst. Ja, det är när man kom upp i högstadiet så skrev man min fishbone-tröja. Det minns jag. Det var inte många som hade... Alltså det här New York fanns inte i Sverige då. Nej just det. Så då köpte jag mig i Tyskland fishbone-kläder. Ja. Alltså 50 och Wolf. 50 Cent. Ja visst. Det är så battles. Och Dennis han gjorde fuck you. Men det photoshopade dem jävligt snyggt faktiskt. På klassfotot som vi fick hem, som man köpte för sig, där var det fuck you kvar fortfarande, men inte i skolkatalogen. Hur fan har de gjort det? Ja, bra jobbat. Kronat där. Shit, ja, här var jag nu full gång med simningen också, så jag är fit som fan här. Ja. Men sen går det ut för fick vara riktigt. Kikusta, så jag fick vara borta från simningen och sen så blev det bara skit med. Då var det grädde och kakor. Mm, lite så. Vilken prästson. Ja, vad hände där? Ja, vad fan hände? Du gick från en jättecool frisyr med gelé och sånt, så bara blev du kristen. Ja, det är det sjukaste jag har varit med. Ja, vi geltröjan också. Skjorta och kavaj och allting. Ja, man får klä upp sig till skolfotot. Ja, där har vi den klassiska geltröjan. Ja. Mm. Det är ju, var ju vår tids Supreme, kan man säga. Mm. We SC, ja, kommer där, väsk. Tiger of Sweden också. Ja, shit ja. Men berätta mer, ja, kläderna. Skjorta, kavaj, vad ska jag säga? Jag tror bara jag skulle klä upp mig till skolfotot alltså. Ja. Det ville vara lite stiligt. Sen, och finns faktiskt frisören också eller? Kan nog inte vara så mot mig. Öronen, vad säger du om dem Danny? Ja, nej, men det är dem jag känner igen. De sitter alldeles för långt ner. Ja, exakt. Sitter för fan på halsen. Sen var det någon jävla idé, jag skulle se rolig ut och titta upp snett, men det blev bara djupt. Du skulle vinkla dig. Du kan ju inte komma dit i kavaj och skjorta, sen ska du vara flippig på skolfoten. Det var för sent då.
herregud. Spännande att se vad som händer. Niusei. Niusei. Ja, det där har bara förändrat sig helt från att kavaj och skjorta till riktigt Ripolowski. Ja. Ilja, vad fan är det för någon tröja han har? Fast and loud, skin and proud. Jag trodde att Habba skulle sitta så här på detta skrivbordet. Nej, jag har shapat upp mig igen här. Aj, så fan vad det gjorde ont. Nej, det är viktigt att punktera med Jimmy. Han är absolut inte rasist. Skinhead. Han sa, ja men skinheads, det var inte rasister från början, utan det var bara en kultur, en punkarkultur. Ja, det har bytt lite nu på senare. Ja, det kan man säga. Men där hade du en uppknäppbar tröja där. Ja, det är säkert köpt på typ Ekohallen eller sånt. Det ser nu mer fancy ut än vad det är. Och så tillsnaggad frilla här, kort igen. Ja, nu är han polerad. Det är den här stilen som jag vill ha liksom. Och knölen som jag snackar om, knölen på näsan. Det ser man där. Det var min mor som jobbade på samma skola som jag gick i. Jaha, jag har inte tillåt detta. Det var rätt bra när man gick i kafeterian så stod din mamma jobbar inte här. Så jävla lustigt. Gymnasiet. Ja. Nu jävlar, en av de grejerna. Nu är det ingen tumme över Habba längre. Kommer Danny och Habba Sutt gick i samma gymnasieklass. Ja, vi såg ni känner varandra. Vi träffades under konfirmations där. Ja. När man skulle konfirmera sig i åttan var det va? Bill kommer här. Ja. Han sen är gänget. Han bara har stor frisyr. Rydlig frisyr. Ja. Och Danny ser ut som den där farliga hemsökta ungen i en skräckfilm. Sen kände, när vi sen satt i klassrummet och skulle hoppa in i klassen så kände jag igen honom direkt. Ja. Visste vem han var. Ja. Nu körde lite mer casual här. Ja, visst. Lång som ett as. Ja, det var jag. Helvete, längst upp står du på tår. Eller på någon... Så lite ut som Tim gjorde den där guldtuben. Ja, precis. Senast. Jag hade lite samma faktiskt, kavaj och t-shirt. T-shirt. Väldigt casual men ändå stiligt liksom. Mm. Mm. Och inget skägg och inget... Ja, fortfarande är jag igång lite med träningen tror jag. Ja. Finna. Lite lärar. Mm. Ja, över dig. Ja. Vi har ingen lärare. Nej, ingen lärare. Om det. Nej. Men det var ju när vi var ute och reste. Sen så var, sa de ju att jag är läraren här. Så fick, ja just det, vi fick ju slapp betala på något ställe. I Prag, vi skulle upp i ett radiotorn. Så ja, men vi har lärare med här i klass. Okej. Okay. Jag kan säga första gången jag träffade Borg. Var när Danny hade fest. Du fyllde 20. Nej, du fyllde 22. Ja, Rebecka fyllde 20 eller något sånt. Ja. Så då träffade jag Borg och då hade han på sig kostym och väst och skjorta. Och jag trodde du var 35 eller något sånt. Ja. Där har vi. Vad färgglad. Ja, nu har det gått helt åt helvete. Varför har det gått åt helvete? Jag vet inte, jag slutade träna helt. Jag har nu hittat en dator att sätta mig. Ja. Och så helt, och så Johnny Bravo slipsen, den har jag kvar. Och så en helt omatchande skjorta till det. Ja. Och så dödskallar på mitt bälte. Johnny Bravo, jag är fan, du tog den handen för där uppe, men det var fan Johnny Bravo där, ja. Och så lite kul att hålla i kavajen. Ja. Men det blir bara... Fan, vilken blandning av kläder drar på dig. Ja. Ja. Riktigt tutti frutti. Ja, man får testa sig fram med stilar. Jag vill prova lite olika samtidigt där. Precis. Finnig som fan. Ja, akne är ju en återkommande grej för tonåringar. Ja. Som sagt, spexfotot här. Just det. Vad var temat? Ja, det var väl... Fanns inget tema. Nej, vi skulle spexa till det. Alla skulle klä ut sig lite kul. Det var jag och Madde. Vi körde... gimp-tema av något slag. Och muslimerna i klassen, de tyckte det var haram att jag började med en mor. Samlade herren i dyxorna. Ja. Man ska äta mat och inte leka mat. Det håller jag väl med om i och för sig, men man får leka lite. Ja, man kan inte hurtra det som är där. Jag fick lämna handbojor av Madde och kunna en kedja som jag satt över min hals. Varför hade hon handbojor? Madde, du jäkla beast. Ja. Kongen hade en sån gorillamask som han vände ut och in. Eller så bak och fram. Så blev det en bra fysik. Och Anton, och han körde...
Ja, han fick pimps and hoes meddelande så han blev lite som lite pimp. Sen var det ingen annan som gjorde någonting. Bra ändå. Du är nöjd? Ja, jag är skitnöjd. Då har du blivit lite smal igen. Och så barfot. Ja. Shapet upp mig. Så du har starka ben. Ja, jag krossar en miljon. Jävlar vad porrigt. Och så Klas. Min gulven Klas. Sitter på redan. Så äcklad ut bara. Ja. Det var hela årskullen här. Jag vet inte om vi ska ta fram ettan och jämföra det. Ja, det får vi göra. Se vilken förvandling. Det är ju, vi är en extrem förvandling nu när vi har Gimpahabba här. Det är håret som har varit lite så... Hade det varit i typ tvåan där så hade man ju varit identiskt. Ja. Och eller huvudet har växt ut lite. Ja. Ögonen ser ut att sitta längre från varandra i ettan, men det är nog huvudet som har växt till sig. Konstigt att man växer. Ja. Jag tycker det var en bra förvandling. Ja. Tack. Kommentera nu vilken årgång av Habasut som är favorit. Ja, det ska bli kul här. Kan ni ge videon en tumme upp om ni tyckte det var kul. Och kolla in de andra två videorna som ligger i beskrivningen. Ja, ses vi snart. Kommer det ett outro nu? Jag tror det kommer ett litet outro.